Det här är en liten kort guide för hur man kommer igång med Plickers. Och lite kort bara vilka användningsområden som jag tycker är lämpliga för Plickers, som jag använt dem till, är att få en förförståelse för vad eleverna kan. Jobba i flera steg, i två steg, till exempel att först skapa en förförståelse där eleverna får se vad de tror om någonting som de ska gå igenom. Sen kan de argumentera med en kamrat och sen kan man ställa frågan igen och se om det har blivit någon förändring. Som exit-ticket, alltså när man avslutar en lektion, för att ställa någon kort fråga och se om eleverna har hängt med. Och det tycker jag har varit bra just för att fånga upp en del svaga elever som man lätt missar annars kanske, som inte har förstått. Du kan ibland ersätta diagnoser och mindre prov. Om det bara är lite, man får en liten kort översikt över vad eleverna fått och där man kanske inte vill ha några långa uttömmande svar. Det går ju såklart också att använda till röstning, lekar, tävlingar och så vidare. När man nu ska göra det här första gången så laddar man ner appen som heter Plickers och då får man söka på det på sin smartphone eller surfplatta. Och när man har gjort det så går man in på plickers.com och skapar ett konto. Genom att klicka där uppe i hörnet där det står sign up, följer instruktionerna som kommer där och skapar ett personligt konto. Det här gör man ju förstås bara första gången, sen har man ju det gjort. Man behöver också skriva ut sådana här lappar till sina elever, där alla elever får en personlig lapp. Och det går man då in på cards, så där kan man skriva ut lite olika storlekar på de här. Och då får man väl välja det som man tycker är lämpligt. Sen är det dags att lägga in klasser. Då klickar man på den här symbolen, Add New Class. Man väljer vad den ska heta då. Klassen, årskurs, ämne och så vidare. Det kommer upp en meny med lite olika sånt man får fylla i. Och sen fyller man i elevens namn vartefter tills man har fyllt på hela klassen. Och då får alla elever ett nummer. Och det är det numret på plickerslappen som eleven ska ha då som sin personliga lapp. Här går man in på Library längst upp i menyn för att göra frågor. För nu är det dags att göra frågor när man har kommit så här långt. Och då kommer det upp en ruta som ser ut så här. Då skriver man frågan och väljer då vilket, om man vill ha fyra alternativ eller om man vill köra bara sant eller falskt. Då har man ju två alternativ och då kommer det bli A eller B som eleverna kan välja. Så att då kan de inte välja C eller D förstås. När man har gjort det så behöver man också klicka här, lägga till vilka klasser som nu ska få den här frågan. Och det kan man göra till alla sina klasser eller till någon klass beroende på vilka som ska ha det. Och då ligger det där tills man väl ska använda det sen. När man ska använda det med elever så kopplar man upp datorn mot projektorn och är då inloggad på Plickers. Om man nu vill att eleverna ska kunna följa vad som händer. Det är ju inte alltid man vill det. Och då kopplar man ju såklart inte upp datorn. Men om man vill att eleverna ska kunna se svaren. Man behöver i och för sig ha, man bör ha den uppe om man vill att eleverna ska kunna se frågan. Ibland kanske man läser frågan muntligt. Och då behöver man ju inte ha datorn uppe. Men vill man att de ska se frågan och om de ska kunna följa vad som händer. Då behöver man ha den uppkopplad mot projektorn. Väljer man i läget Live View. Så eleverna kan se frågorna. När man har gjort det, då startar man sin Plickers-app på smartphone eller surfplattan, väljer klass och fråga. Och då kommer den här frågan upp på datorn, alltså på stor bild så eleverna ser den. Och sen är det bara att använda den här lilla kamerasymbolen längst ner, den där, och scanna av. Och det är viktigt, som jag skrivit där, att inte någon elev håller för någon del. Det räcker att man håller för någon millimeter av koden så kommer det inte att synas. Jag har filmat lite hur det såg ut när jag har gjort det här med mina elever så man bara kan se lite kort här hur det funkar. Och här väljer jag fråga. Jag har valt klass, jag väljer fråga. Och så fort jag väljer fråga kommer det upp på skärmen och mina elever ser det. Och de tar upp sina lappar. Och jag skannar av och ni ser hur stapeln ökar där och jag kan se uppe till vänster på min iPad vilka som har svarat. Och jag kan se också då om de svarar rätt eller fel. När en elev har svarat så markeras det i den här listan. Så har jag den uppe så kan eleverna också se om de har svarat. Byter man till grafläge
så kan eleverna också se resultatet. Det kan vara dumt att göra precis när man gör det, för då kan de ju påverkas av vad alla andra skriver eftersom staplarna kommer upp. Så att jag brukar byta till grafläget när alla har svarat, om jag tycker att det finns någon poäng att eleverna ska se vad alla har svarat. Resultaten, de sparas sen i den här appen så att man kan gå tillbaks efteråt. Och då får man gå in på sin surfplatta eller mobil och titta i appen, så kan man få alla svaren där. Hoppas att ni hade nytta av den här guiden och att ni kan komma igång med Plickers nu.